tillsammans, det är som Falk och ja, jag tänkte bara göra en helt vanlig vlogg och bara säga att snart är det lov. Nej men snart är det lov faktiskt och det är sjukt att det är sommarlov. Typ om, vi går typ en hel vecka kvar. Jag menar nu är vi leda torsdag, fredag och lördag, söndag. Och det är verkligen sjukt kul och sen är det bara en vecka kvar tror jag. Något sånt borde vara, om inte en och en halv något sånt. Men det är verkligen sjukt kul. Så jag bara längtar sönder till det. Det kommer bli skitnice. Och jag börjar närma mig 700 prenumeranter. Så om ni håller som tips en vän eller något så... ja, det hade varit skitkul att få något 700 prenumeranter innan sommarlovet. Vilket jag kommer göra tror jag. Så dela gärna vin till någon ni känner eller något sånt. Så hade det varit skitkul. Så do it. Men sen, snart når jag 100 videos på min kanal av Falken TV. Så det kommer bli skitkul. 100 videos, det är ändå ganska mycket jobb på videosna. Så jag hoppas verkligen att ni kanske blir specialare på 700 subs kanske. Vi får se. Jag jobbar på ett CS-motor som jag tänkte, nej, jag tänker inte lägga upp CS på min kanal. Så The Havoc Clan som ni vet. Där finns montaget som ni kan gå och titta på. Det är inget sjunga med subs, alltså utom det är bara jag när jag spelar CS. Så ja, det var typ det jag ville säga. Så om det är någon som har lust att edita typ ett 700 special subs så är det bara att skriva till mig PM eller något. Det hade varit grymt. Ja, vi får se om det blir. Men jag kommer i alla fall göra en kommentar av 700 prenumeranter. Och jag vill bara förmedla att nu börjar COD bli roligt igen. Jag vet att jag säger så här, ja nu är det här tråkigt, nu är det här roligt, nu är det här tråkigt. Nej men nu börjar COD bli roligt igen. Jag tog en Moab igår. Rätt nice, jag tog den med Rabalada Sweden. Skitkul. Så jag känner på mig, jag kommer få mer Moabs nu. För det CSGO är väldigt typ så här, man måste träna mycket. Jag känner det var nog bra att jag gick över lite CS där, för jag börjar få bättre... typ tekniker att jag ska inte gå där, jag måste kolla mappen in här. Alltså ni fattar säkert. Men tack för att du kollade på videon och så får ni ha det bra. Hej.